Kom igen, Fatland! Ja! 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 Fan, jag får sån jävla grej. Jag kommer inte att anfalla mig. Du säger det då! Jag kommer nu! Fan, jag kommer hoppa. Är jag fan i tårn då? Filmer du? Ja. Men alltså, jag hade bara förelse att Kissa skulle backa ut, men det gjorde han ju också. Jag är stolt av han. Sån sätt så var det ju Mats som egentligen inte ville hoppa. Så han ska inte få något göra han? Nej, jag tror inte det. Så men det var, du blev... Ja, han...